alltså att man är... Det är svinjobbigt när man kommer hem efter en sån här sväng. Man öppnar dörren till lägenheten och så bara, ta min väska. Säg till sina barn, sätt på kaffet. Gör det här, städar allt. Ta min skola. För det är så vi har det här på turnén. Vi är omkvistade. Och därför tänkte jag passa på att faktiskt tacka dem som ni aldrig ser. De som bygger upp allt det här, de som står där ute och ljuger. En oerhörd mängd fantastiska människor som jobbar arslet av sig för att det här ska bli så bra som möjligt. Och vi är oerhört tacksamma för att de är med oss. Och de får väldigt, väldigt sällan den cred de förtjänar. Och de kräver ingen cred heller. Och det är, jag tycker det är så fint liksom. De gör sitt bästa. Alla. Vi älskar er, det vet man. Vi tillägnar en sång till dem som... De enda på den här scenen som faktiskt arbetar.